Sådär då, då är vi igång. Idag har vi med oss Pernilla Rönn som är Head of Division Cyber Security på Combitech. Som i april faktiskt pratade på en av SIG Securities fokuskvällar. Så det här avsnittet handlar om hennes föredrag. Välkommen Pernilla. Tusen tack, kul att få vara med. Ja, roligt. Och sen har vi naturligtvis Erik med oss här också. Ja, funderar en hel del på det här med digitalisering och digitisering. Jag har faktiskt inte riktigt förstått att det var någon skillnad mellan dem. Men det kommer du berätta alldeles strax, eller hur? Ja, jag tänkte jag skulle komma in lite grann på det. Ja. Absolut. Men innan vi kommer på själva ämnet, om du kan berätta lite om dig själv då? Absolut, det kan jag göra. Pernilla Rönn heter jag som sagt och ansvarar för den division på Combitech som jobbar med cybersäkerhet. Så vi är omkring 280 konsulter inom området som finns och verkar i hela Norden då. Jag har jobbat länge med den här typen av frågor, IT- och informationssäkerhet, sedan 94 när jag började inom området. Ja, okay. Då var det på ganska teknisk nivå, mycket med kryptofrågor och mycket konsultande mot svenska försvaret. Sen har det varit lite alla möjliga typer av områden och en massa olika roller inom området också. Så det har varit spännande snart 25 år inom branschen som jag har haft bakom mig. Ja, ja, det var lite skillnad 94 då mot vad det är idag att få gehör för säkerhetsfrågor. Ja, men verkligen. När jag började då 94 så var det ju själva IT-säkerhetsområdet väldigt fokuserat i ett antal branscher och medvetenheten i samhället var inte alls på den nivå som det är idag. Så det har varit väldigt, väldigt kul att följa hela utvecklingen som har varit både tekniskt men också samhällspolitiskt. Och nu även när det händer så mycket vad gäller affärsmodeller och affärstänk och så också. Mm. Ja, det blir lite skillnad. Ja. Men du sitter nere i Växjö, va? Eller Jönköping? Jag sitter i Växjö. Ja, det är det. Ah, okay, nu, ja. Nu lite mer än normalt sett. Normalt sett så far jag ju omkring lite överallt hela tiden. Men i dessa coronatider så sitter man fast i mörka Småland. Ja, precis. Ah, det är skönt att vara hemma lite och sådär. Då ska vi se här. Den här titeln på föredraget hade The Digital Transformation Sets New Requirements on Cyber Security. Om du bara tar det lite övergripande vad det handlar om då. Ja, hela upplägget på det här föredraget var ju att diskutera lite grann då de nya kraven som den digitala transformationen ställer just på cybersäkerhetsområdet. Och jag tycker det är kul att prata dels om riskerna som det innebär, men kanske framförallt också möjligheterna som den här nya digitala tekniken ställer. Men både på oss som är professionella och yrkesutövare, men också på de verksamheter som faktiskt jobbar med frågorna. Så det pratade jag lite grann om. Både ett riskperspektiv och ett möjlighetsperspektiv då. Just det. Och sen en sak också som är lite spännande. Vilka trender är det som påverkar oss i den här digitaliseringen? Ja, precis. När jag hade mitt föredrag där så drog jag lite generellt om olika teknik eller samhällstrender som påverkar oss just nu då. Och bland annat så har vi ju hela industri 5.0-området då. Länge har vi pratat om industri 4.0 och mycket runt omkring smart manufacturing och AI och IoT och cloud och sådär. Men nu börjar vi gå över på industri 5.0 och då är fokus ganska mycket liksom kopplingen robotisering, AI och samverkan mellan robotisering och kanske människoperspektivet då. Och en sak som jag tar upp som jag tycker är intressant är hela det här med personifieringen och individualiseringen som efterfrågas kanske framförallt inom konsumentindustrin idag, men som man ser nu kommer allt mer också inom hela industrin. Så också sådana grejer som man kopplat till industri 5.0. Sen pratade jag ju såklart väldigt mycket om cybersäkerhetsperspektivet och hur behovet av cybersäkerhet ökar sig med den digitala transformationen och lite grann att vi som land är väldigt, väldigt duktiga när det gäller digitalisering och ligger långt framme, men att vi tyvärr, om man jämför oss internationellt, har halkat efter lite när det gäller cybersäkerhetsbitarna då och vikten av att stänga
det här gapet. Mm-hmm. Varför har det blivit så då, att vi halkat efter? Jag tror traditionellt sett så har vi varit väldigt, väldigt duktiga på cybersäkerhet. Men andra länder har kommit ifatt oss och fokus kanske har varit väldigt mycket också på innovation och snabbhet och funktionalitet. Och säkerhetsperspektivet har halkat lite grann efteråt då. Men nu tror jag det finns en väldig medvetenhet om det och en väldig vilja att täcka igen det här gapet också. Ja, okej. Okay. Ja. Jo, men det märks ju att det har fått lite mer fokus nu med cybersäkerhet där. Ja. Jo, att skydda sina tillgångar eller företags tillgångar i den här nya digitaliseringen där liksom organisatoriska gränser suddas ut. Hur har du pratat om? Hur tänker du där då? Ja, men det är så spännande för i den här nya digitala uppkopplade världen, så för att leverera de tjänster till omvärlden som behövs där ute, så kommer det att bli så är redan idag att man är liksom inte ensam om att leverera kanske en tjänst, utan man är del i någonting större. Ta som exempel till exempel bara det smarta samhället kommer ju att krävas en väldig sammanlänkning mellan olika aktörer, såväl liksom publika som privata som övriga. Till exempel pratar man ju mycket om självkörande bilar, men när man får det att fungera i en stad till exempel, så krävs det en väldig interaktion, ja, både affärsmässigt så att säga och relationsmässigt, men också tekniskt med en mängd andra funktioner. Och det gör ju på något sätt att information utbyts mellan olika typer av organisationer och mellan olika typer av digitala plattformar, och att bara liksom tänka säkerhet utifrån sin egen organisation och utifrån sin egen verksamhet kommer liksom inte att hålla, utan då måste man se säkerhetsperspektivet ur en lite större, i ett lite större sammanhang helt enkelt. Och tänka liksom att en risk i min verksamhet kan faktiskt utgöra en risk för hela det här ekosystemet och även tvärtom då. Att en svag länk i mitt ekosystem kan innebära en risk för min egna verksamhet också. Men det låter ju som att det kan vara en utmaning då att tänka så, att liksom organisationer eller olika aktörer, att det får suddas ut ansvaret däremellan. Ja, jag tror det. Mm. Men samtidigt så tycker jag också att man märker att man börjar tänka lite i de banorna, i och med att jag vet att många där ute till exempel börjar tänka på det här med tredjeparter och underleverantörer och kanske ställa krav på en säkerhetsnivå som motsvarar den som man själv har i sin egen verksamhet. Så jag tror att man ändå har fått upp ögonen lite. Mm. Men man måste ju tänka så att säga hela ekosystemet eller hela kedjan då. Och det är ju en utmaning, men också en väldig möjlighet. Just man vänder på det. Ja. Man är ju många som kan hjälpas åt också. Och man kan dela risken med andra parter och andra aktörer, och man kan faktiskt också dela kostnader för olika typer av åtgärder till exempel. Och det är ju väldigt intressant tycker jag. Mm. Är det det som är det digitala ekosystemet som du pratar om? Ja, just det att man är sammankopplad digitalt med andra aktörer då. Förut så pratade man ju mycket om uppkopplade saker, alltså Internet of Things och sådär, men nu pratar man ju om hela ekosystem och sammankopplade plattformar i en annan. Är vi redan förbi Internet of Things eran? Ja, man kan ju hoppas. Ja. Ja, men, ja. Okej, men nu tar det exemplet då, liksom uppkopplade enheter och sen då att uppkopplade plattformar då, som i så fall då hela ekosystemet är. Vad är skillnaden liksom? Ja, men man tar till exempel fordonsindustrin som ett tydligt exempel, så kan man kanske se att klassiskt så levererade man en produkt, en bil, ganska tydligt vad det innehöll. Sen när man började prata om det här med smartare produkter så hittade man kanske ett sätt att förbättra sin befintliga produkt på, genom att kanske kunna underhålla den på ett smidigare sätt och sådär. Och sen så adderade man till ytterligare värdeskapande, eller man adderade till värde genom att koppla upp någonting, till exempel att man via en app i mobiltelefonen kunde sätta igång liksom värmaren i bilen, eller kunna låsa upp sin bil via mobiltelefonappen
oerhört praktiskt för en sån som mig som har ofta glömmer att låsa, så kan man göra det på distans och sådär. Och då kanske man har sett, ja, men då har man liksom en uppkopplad produkt i en viss bemärkelse då. Men alltså om man sen tar nästa kliv liksom i det här, så kan man koppla upp den här bilen till exempel och skapa olika typer av värde genom att kombinera data från flera olika källor då. Och sen när man kommer till det sista steget, som kanske är hela den här sammankopplade plattformen, ja, men då är det kanske så att man lyfter in det här bilproduktsystemet i en ännu större helhet då. Till exempel i en fordonsmiljö, i en smart stad eller något sånt där trafikinformation, till exempel sensordata och sånt där blir helt avgörande för att man ska kunna hantera fordonet i trafiken i en stad liksom. En fundering bara. Alltså, det känns ju, om du har den här plattformstänkandet, är det inte så att det här, du får samma typ av säkerhetsproblem som du får när du tar vilken plattform som helst och kopplar upp den på nätet och gör den tillgänglig? Är det inte liksom så att alla säkerhetshot som finns mot någonting på nätet liksom spelar in här? Jo, absolut. Visst är det så. Och sen, som jag ser det, så är det ju inte bara ett tekniskt problem heller och ett tekniskt hot, utan det handlar ju om tilliten hos de parter som du sammankopplas med rent verksamhetsmässigt, organisatoriskt och avtalsmässigt och allt sånt där också. Just det. Så alla aspekter av liksom hela informations- och cybersäkerhetsbegreppet kommer ju in. Just det, för att liksom, om vi tar bil som exempel, jag tänkte direkt liksom att den skulle vara kopplad på något sätt till så här bilprovningen eller vad det är för någonting som hanterar service. Ja, men då är ju, då måste man ju även ställa krav på, i och med att, okej, bilen är säker säger vi då, men då måste ju även bilprovningens infrastruktur och allt vad det innebär, deras plattform också vara säker då på något sätt. Ja. Och då blir det ju ett gigantiskt mål på något sätt, är det inte så? Ja, jo. Precis, attackvektorn blir ju liksom potentiellt väldigt bred. Hur bygger man trygghet i det här digitala ekosystemet då? Ja, men det där är ju den stora utmaningen. Och på något sätt så måste man ju ha en gemensam approach i det ekosystem där man finns. Eller i dem, för ofta så är det ju säkert så att man ingår som en del i flera ekosystem. Men jag tror att sätta liksom den gemensamma approachen och den gemensamma policyn är jätteviktigt, att man har en gemensam inriktning helt enkelt och en gemensam säkerhetsnivå och ett gemensamt sänk som man kan jobba utifrån allihopa. Mm. Och sen så måste man ju tror jag också titta på hur man kan dela risk till exempel genom att ställa tydliga krav på varandra, genom att jobba med tydliga avtal, parter emellan, och genom att när man gör riskbedömningar tänka inte bara i sin egna verksamhet utan tänka då i ett större perspektiv. Genom att jobba med liksom säkerhetsmedvetenhet och utbildning i hela det här ekosystemet. Just det, okay. Så att om vi tar det exemplet med en uppkopplad bil till exempel, liksom. Hur skulle det fungera med delad, att man överför risk där till exempel då, och ansvar? Ja, men man kan till exempel, vet jag inte om det är så applicerbart på det här exemplet, men till exempel så kan man ju ha en gemensam standard för hur man ställer krav på partner och underleverantörer. Till exempel hur man gör olika typer av revisioner och kanske till och med tekniska tester då på de ingående plattformarna. Då kan man ju gemensamt arbeta fram den typen av metodik och den typen av kanske automatiska tester och då också dela på kostnaden för det i ekosystemet. Just det. Som en ingående part liksom, behöver man kanske inte själv ta fram all metodik och alla verktyg och alla metoder, utan det där kan man ta fram en gemensam sätt av verktyg och så kan man splitta kostnaden i hela ekosystemet. Och det är ju väldigt lockande tycker jag. Ja. För det är liksom den andra sidan på det här att faktiskt kunna jobba tillsammans med att sätta standarder och verktyg och också då få möjlighet att dela kostnader på ett helt annat sätt än man kanske traditionellt sett inte gör idag. Ja, just det. Pågår det något sånt initiativ eller man ska säga nu, eller blir det naturligt så kanske? Eller?
Ja, men, jag kan dra ett exempel till exempel. Här, men jag kan dra ett case där vi jobbar med ett företag som tycker väldigt mycket om att jobba med filmer som säkerhetshöjande form egentligen. Men det är väldigt, väldigt dyrt att producera film. Och då så hade man en tanke att man skulle producera ett stort antal filmer kopplade till ett gäng användarbeteenden, och man ville göra egentligen mellan 15 och 20 filmer, men det skulle kosta otroligt mycket pengar. Och då gick vi tillsammans ut och sökte andra verksamheter och företag som kanske hade samma behov i våra gemensamma nätverk, och till slut så fick vi ihop en gruppering då på runt 10 företag som är med i hela det här projektet nu och tillsammans tar fram de här filmerna och då samfinansierar, men också kravställer tillsammans, och man kan ju få en helt annan kvalitet också när man får in lite andra verksamheter och andra ögon i någonting man gör. Så inte bara liksom en ren kostnadssplitt, utan faktiskt en kvalitetshöjning också. Ja, absolut. Ju fler som tittar på det, desto bättre. Ja, men precis. Och då tänkte vi i det här exemplet att då kanske man ändå vill liksom branda filmerna med det egna varumärket. Men då kommer man faktiskt fram till att det blir väldigt, väldigt starkt mot den egna organisationen att sambranda med alla de andra aktörerna som också var med i det här filmskapandet. Så det är ju väldigt kul och enkelt exempel liksom på hur man kan dela kostnader och få högre värde både för den egna verksamheten, men också öka säkerhetsnivån i ett lite större perspektiv. Just det. Mm. Om vi hoppar vidare här lite då, att integrera cybersecurity i sin mjukvaruutveckling. Det kan ju vara en utveckling eller utmaning. Mm. Kan du berätta lite om det då? Hur man ska göra det? Absolut. För det upplever väl jag är en av de stora utmaningarna som många står inför idag. Mm. Och egentligen om man ska ta begreppet lite vidare så, och det hör ju också ihop med det här ekosystemstänket, är ju att man pratar mycket idag om säkerheten i hela försörjningskedjan till exempel, eller hela leverantörskedjan då. Då handlar det ju liksom om både det som vi pratade om lite tidigare med kanske att man ska ha kontroll på dem man har som underleverantörer och partners till exempel, men också på de aktörer som levererar in mjukvara eller hårdvara i den här försörjningskedjan eller ekosystemet då. Och då är man ju tillbaka till det där att alla liksom måste jobba med säkerhetsfrågan, för att den svagaste länken annars liksom kan öppna upp för hela försörjningskedjan eller hela ekosystemet. Och just att få in då säkerhet i utvecklingsprocessen är ju en jätteviktig fråga. Just det. Och ett tag nu så har det varit väldigt mycket snabba leveranser, funktion i centrum, och man pratar DevOps och ett helt annat angreppssätt till systemutvecklingen än det traditionella, som är väldigt agilt och väldigt snabbt. Men det kan vara en utmaning kanske att få med säkerhetsperspektivet i just det här agila tänket. Ja, verkligen. Det är väl säkerhetstänket är väl en del av kvaliteten liksom, och det är väl oftast så, ju snabbare saker och ting går, desto sämre blir väl kvaliteten, kan man tänka så, och säkerheten kanske också då. Men där blir det väl DevSecOps som du är lite inne på. Ja, men precis. Och det där säcket vill man ju gärna ha in i DevOpset så att säga. och vi ser också att kanske traditionellt sett så var liksom försvarsbarriären kanske socken, alltså övervakningscentralen, när man såg att en incident så att säga hände, eller att en attack eller ett intrång eller någonting var på gång. Men nu det är liksom alldeles för sent att ha försvarsbarriären där. Man måste ha in, det måste vara liksom DevSecOps som är första försvarsbarriären egentligen. Men hur funkar det rent praktiskt då? Är det liksom en, om vi tänker så, en dev som är då utvecklare, ops är mer en infrastruktur och såna här saker, och sec är någon säkerhets, är det liksom i sin enklaste form är det tre personer från olika avdelningar som jobbar tillsammans då? Det är väl egentligen historiskt sett så att ops är operations, drift som du säger. Sex, säkerhet, ja, allt det där. De var ju från början tre personer, men nu vill man ju tycka att en modern utvecklare
person ska kunna drift och säkerhet också. Så man trycker ihop de här. Så det är en person som är alltihopa på samma gång. Eller en avdelning, en organisation. Ja, det är liksom an army of one. Mm. Men lite så, det är lite samma sak där. Att liksom, det ska inte bara vara säkerhetskillen eller säkerhetstjejen som tar ansvar för säkerhetsarbetet. Utan det är allas ansvar liksom, i och med att få till ett bra och grundläggande DevSecOps-arbete. Mm. Och just där också att kunna liksom lägga in olika typer av gateways och milstolpar som härrör just till IT-säkerhet i hela den här processen. Och en viktig sak då, tror jag, som verkligen kan få snurr på detta är ju att ta vara på den nya tekniken som finns inom automatisering och använda olika typer av automatiserade verktyg för testning till exempel, så att man får till den där agila och snabba processen som verkligen behövs. Mm. Och sen handlar det ju mycket en kulturfråga också och en medvetenhetsfråga. Lite grann blir det ju så att alla de här stora avdelningarna med massa specialiserade roller och massa manuellt arbetande är väl på väg bort. Och ja, som jag säger då, DevSecOps är ju en person som ersätter två andra liksom. Då blir det mindre IT-avdelningar och mer blir automatiserat. Så jag kan tänka mig att det är en bit av det hela. Men då är ju frågan, om man gör på det sättet, kan man upprätthålla säkerheten även om man faktiskt ökar ut det som måste skyddas många gånger i och med att allting blir uppkopplat liksom? Blir den effektiva säkerheten mindre av att man minskar de som gör jobbet och ökar det de ska göra? Jag vet inte om man egentligen behöver liksom minska rent arbetsinsatsmässigt säkerhetsarbetet. Det kan ju vara att det läggs på flera personer och andra personer som inte tog ett säkerhetsansvar tidigare. Och också liksom själva använda sig av automation. Det tror jag som sagt, det är ett måste för att hänga med liksom i den snabbhet som verkligen krävs. Mm. Men framförallt liksom att ansvaret... Jag ser det som att ansvaret ligger inte bara på den här lilla säkerhetsteamet tidigare, utan säkerhetsansvaret ligger verkligen på alla också. Och sen är det också en fråga om att få in det här arbetssättet kontinuerligt och agilt från början. Innebär ju förhoppningsvis också att man upptäcker säkerhetsbrister och sårbarheter i ett tidigare skede också. Så att man på så vis kan spara kostnader för att täppa till hål och sårbarheter som kanske tidigare upptäcktes i ett mycket senare skede och som då potentiellt kunde ställa till med större skada. Just det, ja, det håller jag verkligen med. Så som vi började med om när du började i branschen där på 94 eller i alla fall långt in på i början av 2000-talet, då var det verkligen så att säkerhetsfolket kom i slutet av ett projekt var den personen som säger nej, ni måste stänga det här och det här. Nu menar man då att då är säkerhetstänket liksom inne direkt i... Vad finns det för liksom utmaningar med det här då? Jag tror mycket, som jag nämnde, är ju en kulturell fråga. Mm. Att man måste ändra mindset hos utvecklare och andra. Att få liksom hela det här security by design-tänket. Och sen tror jag också att... vi som är professionella och jobbar med säkerhet, att vi verkligen vågar ta till det här nya automatiserade säkerhetsverktyg också. För det kanske är lite inbyggd rädsla också, att man vill ha kontroll över saker och ting, som säkerhetsprofessionell kan jag känna själv också, att man är lite så här tvekan inför att använda för mycket verktygsstöd och AI, och man släpper ju de facto ifrån sig en viss kontroll. Men jag tror att man måste nog våga ta det där steget i ganska så stor utsträckning också. För sen är det ju så dessutom, det tror jag alla känner till, att den stora utmaningen inom cybersäkerhetsområdet idag är ju bristen på kompetens och resurser. Liksom man är för få, så ur det perspektivet så är ju automation och
AI och den typen av teknik är ett absolut måste att ta till sig det. Mm. Det är väl lite som du säger där, att alla måste bära säkerhetsansvaret per person snarare än just den där avdelningen. Mm. Va? Ja, men, och då kanske man kan se till att de som verkligen jobbar rätt mycket med säkerhet, om de nu kallas DevSecOps eller någonting, kanske får ett mindre arbetsbörda i och med att alla andra också bär exakt sin del. Liksom. Mm. Precis. För dit här måste vi ju också inte bara liksom använda oss mer av verktyg, utan vi måste sprida ansvaret på fler huvuden. Det är min absoluta övertygelse också. Och sen, och det är ju ganska traditionellt och så, man kanske jobbat i under en längre tid med just sätta liksom tydliga säkerhetsmål med sina system eller med sina produkter och verkligen jobba in liksom redan utifrån den initiala kravställningen säkerhet som en viktig faktor. Mm. Sånt kan man ju aldrig fuska med liksom, utan det där måste alltid finnas med. Ja. Jag ser det. Och liksom lite få bort den här med balansen som att liksom att säker kod är något motsatsförhållande till att leverera snabbt. Man ska fortfarande kunna leverera snabbt, men med en säker kod liksom. Ja, just det. Ja, för det är någonting som marknaden på något sätt kräver, att det hela tiden ska komma nya funktioner, uppdateringar och såna här saker. Och det är det jag tänker också, att många kanske utvecklare kanske har det som huvudmål, att hela tiden släppa nya funktioner och utveckla smarta lösningar. Och då inför man ju säkerhetsproblem också. Ju mer komplexa produkterna blir, ja, desto mer sannolikt är det att det blir säkerhetshål. Det är den här grejen, hur många buggar finns det per 1000 rader kod? Och hur många av dem är säkerhetshål? Fler 1000 rader kod, fler buggar, fler säkerhetshål. Det är liksom, idag verkar det inte finnas någon väg runt det. Men det gäller då att hitta en väldigt fin balans liksom, där man släpper nya funktioner, de ska vara säkra, och dessutom hitta en bra balans med liksom, det mänskliga ögat att titta på, och verktygen gör automatisk automation då. Exakt. Ja, spännande. Och just liksom det här lite as a service-tänket, att vi som säkerhetsproffs, både konsulter men professionella inom verksamheten, tänker att vi är en del liksom av en slut, av en säker slutprodukt eller slutleverans, och vi är liksom inte någonting som finns till för sakens skull, utan för att verkligen förbättra själva produkten och syftet med verksamheten som sådan. Så att om en verksamhet liksom genomgår en digital transformation, så behöver man samtidigt gå igenom en cybersäkerhetstransformation också, för att koppla ihop liksom cybersäkerhets arbetet med verksamhetens nya sätt att leverera kanske i högre grad tjänster än produkter tidigare. Om man tar bilindustrin igen, som liksom traditionellt sett levererar en produkt, men nu mer en tjänsteleverantör med väldigt mycket mer mjukvaruinnehåll. Och då krävs det ju en väldig transformation när man tittar på säkerhetsstaben och säkerhetsproffsen att också anpassa sig till det här nya sättet att bedriva verksamheten. Så det är väl också en sån där viktig sak och en uppmaning, att jobbar man eller befinner man sig i en digital transformation med sin verksamhet, så måste man liksom göra samma steg med cybersäkerhetsorganisationen och cybersäkerhetsmetodik och cybersäkerhetsprocesser liksom. Just det. Mm. Ja, det är också en resa parallellt då, eller helst tillsammans med digitaliseringsresan. Ja, helst tillsammans, precis. Absolut. Just det. Det pratade jag också lite grann om på det här Six Security-föredraget, och att det har liksom en operativ IT-säkerhetsmodell som faktiskt är kopplad till verksamhetens övergripande mål och som kan connecta cybersäkerhetsarbetet och cybersäkerhetsorganisationen med den övergripande verksamheten då. Ja, spännande där. Vi ska väl börja runda av lite nu. Som vi brukar ställa till våra gäster, och som jag alltid brukar säga, vad ser du för stora utmaningar framöver här nu då? Ja, det finns ju ett gäng, helt klart. Men jag ser bland annat det här kompetens- eller resursgapet som en väldigt stor utmaning. Mm. Vi har pratat lite grann om det, att dels så måste vi bli fler cybersäkerhetsmänniskor,
Men framförallt så måste vi liksom sprida budskapet och höja medvetenheten hos andra. För att vi är för få för att kunna ta hela ansvaret, så det måste fördelas ut på andra människor som inte har cybersäkerhet som sin huvudprofession. Så det tror jag definitivt är en utmaning då. Och sen också att hänga med cybersäkerhetsfrågorna i den digitala transformationen. Då har vi också varit inne lite grann på, men det tror jag också är oerhört viktigt. Jag tror också att vi behöver tänka kanske lite som idag till exempel när hållbarhet är en så jättestor och viktig fråga och som nästan alla jobbar med utifrån FNs principer och klimatmål och sådär. Skulle man kunna tänka lite på samma sätt när det gäller cybersäkerhet, så tror jag det hade varit väldigt, väldigt positivt. Hållbar IT-säkerhet. Ja, för det var någon som sa på tal om ekosystem att organisk IT-säkerhet. Ja, just det. Precis. Mm. Nej, någon sa det att internet är ju absolut liksom största och mest vitala ekosystem vi har. Och då kan man ju tänka att just cybersäkerhetsfrågan, den är ju verkligen liksom vital för att ha ett fungerande internet-ekosystem. Liksom. Mm. Så visar ju jämförelsen kanske med hållbarhet ganska relevant då. Ja. Vi pratade lite om uppkopplade bilar fram och tillbaka. Visst är det väl så att Combitech är ju lite ursprunget ur fordonsindustrin, va? Ja, delar av det. Typ Saab, ja. Ja, precis. Typ, fast mest flygplan då. Ja, just det. Flygplan. Ja, just det. Mm. Ja, men vi jobbar mycket mot fordonssektorn och har gjort traditionellt också. Men vad ser man för framtid framför sig? Är det liksom en uppkopplad stad med liksom självkörande bilar? Eller liksom? Ja, absolut. Vi ser ju många städer eller stadsdelar framförallt som tar klivet nu. Till exempel här i Växjö så bedrivs det ett projekt som heter Tillsammans Växjö, där man håller på att digitalisera stora delar, och det är liksom samverkan mellan både byggföretag och kommunala företag och ja, ett gäng olika aktörer, och finns ju motsvarande i Barkarby och Järfälla till exempel och på massa olika ställen, så det tror jag definitivt inte långt borta. Skönt. Då är det slut att leta parkeringsplats på kvällarna. Stockholms problem. Ja, vad bra då. Vad ska du göra här nästa då? Är det någonting på gång på Combitech-fronten? Ja, det är mycket spännande på gång. Just nu jobbar vi mycket med två jätteroliga områden tycker jag som är lite nya. Och ett sånt är CMMC. Det betyder Cyber Security Maturity Model Certification och är en kravställning från amerikanska försvarsdepartementet. Så alla som vill och ska leverera lösningar till USAs försvar måste certifiera sig av en tredje part då gentemot den här standarden, ramverket. Och det blir potentiellt väldigt många. För det är väldigt många företag som är involverade liksom någonstans i den här stora leverantörskedjan till amerikanska försvaret då. Så det är en sån standard som faktiskt har kommit till för att man ser att man inte riktigt får fart liksom, fast man har ställt krav utifrån NIST och andra ramverk en längre period så har man inte riktigt sett att man har efterlevt, utan nu går man in och kräver en certifiering då och just skjuter med hela. Så det är väldigt spännande, det tittar vi mycket på. Vi kan hjälpa företag att uppnå efterlevnad gentemot det regelverket då. Det är lite kaxigt då, en sån certifiering som man får leverera till amerikanska försvaret. Det låter tungt i alla fall. Ja, absolut. Och det är faktiskt så att har man inte den certifieringen så kommer man inte ens att få ta del av upphandlingar mot amerikanska försvaret då. Och sen jobbar vi med något som heter TIBER också, som ett EU-ramverk. Och TIBER står för Threat Intelligence Based Ethical Red Team Testing. Alltså underrättelsebaserade red team tester. Och det är ett ramverk som riktar sig mot alla finansiella institutioner i EU då.
Och då har man börjat i vissa av EU-länderna som Holland och närmast nu Danmark har gjort mycket den här typen av övningar och tester, och där har vi varit engagerade hos ett flertal aktörer, och nu står Sverige på tur och Finland står på tur och även Norge har bestämt sig för att gå med trots att de inte är med EU då. Mm-hmm. Och det tycker jag är ett superspännande sätt, just det här för ett intelligensbaserade eller scenariobaserade sättet att göra väldigt, väldigt realistiska red team-tester mot sin verksamhet då. Ja, intressant. Ja, det är behövligt. Jätteintressant. Ha en hel del på gång alltså. Roligt. Ja, jättekul. Ja. Men ja, då var vi klara för idag då, kan man ju säga. Tack så jättemycket, Pernilla Rönn, att du var med oss idag. Tack så jättemycket för att jag fick vara med.